Dette flyet det skal til verdens nest største flyktningleir, Zaatari, som ligger helt på grensen til Syria. Sammen med våre passasjerer og UNICEFs støttespillere fyller vi dette flyet med nødhjelpsutstyr og skolemateriell til syriske barn. For uten skolegang så er det veldig lite håp på fremtiden. Ja, da er vi klare, Bjørn. Restiden den er beregnet til 4 timer og 25 minutter. Det här är inte bara årets viktigaste flygning, för min del är det också min karriärs viktigaste flygning. I och med att jag själv har en syrisk bakgrund och delar mycket gemensamt med de här barnen. Jag är själv flykting och det kommer ju säkert ringa tillbaka lite minnen. Så jag vet inte riktigt hur jag kommer känna. Önskas mjölk och socker. Tusen tack. Vi alla har ju suttit länge på sidlinjen och läst i avisen och sett vad som sker. Så det ska bli gott att äntligen kunna dra ner och hjälpa dig. Jordanien. Det er spennende. Det er nervøst. Engasjementet rundt Syriakrisen er enormt, og dette er vår måte å bidra på. Alle sammen er kjempeglad for å være med. Jeg tror det kommer å være veldig tufft å møte deres blikker innledningsvis. Men efterhand, når man får prate med dem og lære å kjenne dem, så tror jeg at vi kommer å dele mye glede sammen. Noe av det viktigste vi kan gjøre for barn i kriser og konflikt er å sørge for leking og læring. Med School in a Box kan en lærer gi skolegang til 40 barn, og med det gi livsnødvendig hjelp, som kan være helt avgjørende for barn som lever med en hverdag av kaos og traumer. Det er så herlig å se at hjelpen kommer frem. Jeg ser hvor mye betyr for barna. Många av de här barnen har förlorat väldigt mycket. De har tvingats lämna sina hem, sina familjer och skolan sin. Det betyder väldigt mycket för dem att få leka och lära sig och att helt enkelt bara få vara barn. Fast läsa inte alla om hela Spanien, så att du tar alla Spanien bara den. Kif är Spanien? Dahi, ta'allam. Jag är Qusay Mohammed Al-Hamsi. Umri 14 sene. Wajti kurat al-qadam. Jag vill bli som Cristiano Ronaldo. Shu barnami shu am tata'allamu antu halla? Det var verkligen trevligt att se glädjen i deras ögon. Jag fick själv berätta att jag var flykting. De var överraskade. Det gav dem lite hopp om framtiden, om att studerar man så finns det en framtid. Finns med nafs al-direction taqriban bilnas. Och sedan finns عندك ايوه هاي لتحت وهاي لفوق. طب اول باب بس اكبر دزر طيار. انا بحب اروح المدرسه. Utdannelse är grundlaget för framtiden till dessa barna och för Syria som nation. För oss i Norwegian har detta varit årets viktigaste flygning. Yesar. على اليمين ولا تحت ولا فوق